Alltså det är fantastiskt att få jobba i en bransch där alla vill ha ens produkt. Och framförallt då där den också bidrar till en hållbar värld. I den här programserien låter vi experter, innovatörer och ledande tillverkare berätta om hur vi kan skapa ett Västsverige för framtidens transport och mobilitet. Idag möter jag Lars på Göteborg Energi för att fråga om elen räcker till. Och jag heter Christian Eriksson. Välkomna! Hej Lars! Hej! Hjärtligt välkommen till Framtidsmodellen. Tack ska du ha. Riktigt kul att träffa dig. Vad ser du för trender inom fordonsindustrin när det gäller el? För det händer ju så mycket. Ja, det finns tre stora trender som vi ser. Den ena då är elektrifiering. Då är det elektrifiering av industrin som då ska bli fossilfri produktion. Och sen är det elektrifiering av alla transporter i samhället. Det är ju även privatpersoner som köper elbilar, men även då företagare, transportföretag köper nu lastbilar. Så det är en trend. Den andra trenden är att det skapas flexibilitetsmarknader. Handelsplatser för att kunna använda den infrastruktur vi har på bästa sätt och kunna använda den elproduktion och elkonsumtion vi har på bästa sätt att matcha behoven på ett helt annat sätt än vad som görs idag. Och den tredje är att det kommer vara nya prissystem. Så du som privatperson och jag som privatperson kommer att ha en elpris som inte bara är baserat då på hur mycket man förbrukar utan hur mycket man förbrukar samtidigt, alltså effekten. Räcker elen till? Det byggs extremt mycket elkraftsproduktion i Sverige, men samtidigt försvinner en del elkraftsproduktion. Så det vi får in i systemet är så då mer el som inte är planerbar, eller produktionen är inte planerbar. Det här gör att tittar man idag på Sverige över tid, då har vi el så det räcker. Men frågan är, har vi el så det räcker varje dag det behövs, eller kanske mer varje timme? Vad händer med gasen? Ja, gasen har ju då slagits lite med den här fossilfrågan då naturligtvis. Men nu är det en stor del av gasen i vårt nät är biogas. Men många som jobbar i den här branschen, där man säger det första man gör på morgonen, det är vätgas. Det är ju vätgasen som man tror i Europa ska driva fossilfrihet på ett annat sätt än vad det gör i Sverige. Här är det elektrifiering till mycket, men det används ju mer gas i Europa än vad det gör i Sverige. Men om man tänker som insatsvara för energi så att säga, så tittar vi nu på modeller som kallas sektorskoppling. Vi kommer ha mycket mer elproduktion i Sverige som inte är planerbar än vad vi har idag. Det byggs ju mer och mer vindkraftverk, stora parker, mycket havsbaserat, men även solkraft. Den går ju inte att planera. Det blåser när det blåser, solen lyser när den lyser. Och då kommer det här med lagring in. Och lagring har ju varit något som har jäckat många i den här branschen i många år. Hur ska man kunna lagra el? Batterier är en möjlighet, men för att få väldigt mycket energi, väldigt mycket effekt att lagra, så går det åt gigantiska batterier. Så det faller idag lite med den teknik som finns på sin egen, det är orimligt att göra det. Så det man då tänker sig är att när det blåser väldigt, väldigt mycket, då är dessutom elpriset väldigt, väldigt lågt. Det har ju till och med varit perioder i Sverige där vi har haft negativt elpris någon natt. Alltså att du får pengar när du förbrukar. Och blåser det väldigt mycket på stora delar i Sverige, då kommer ju priset bli lägre. Då kan du använda den el med elektrolysörer att göra vätgas. Sen så trycker du vätgasen i någon sorts lagring, så det är fysisk lagring. Sen använder du den vätgasen vid tillfällen där det behövs mer el i Sverige. Eller lokalt. Ett stort tack för din medverkan i Framtidsmodellen. Ja, det är jättekul att vara här, så tack själv. Väldigt intressanta spaningar. Tack. Tack.